har just fått knatt. Man gör modeller som får kroppen att bli platt, utan tanke på problemen som kan uppstå i all hast när en kvinna ger en man ett ögonkast. Plötsligt får han sådant helt så rak, försöker tänka på någon riktigt tråkig sak. Men det hjälper honom föga när hormonerna får fart. Det är tomt om saligheten mycket snart. Braller med plats för en kar. Det ska vara braller med plats för en kar. För om det blir för trångt i byxan minskar chansen att bli far. Det ska vara braller med plats för en kar. Vad hon har när hon smakat på bananen utav all förbjuden frukt. Hennes Adam utav lycka vrålat högt. Men idag är ingenting sig likt. Och får han feeling går han plötsligt dubbelvikt. Därför ber jag snälla Lagerfeldt eller Renta och Dior, gör något trendigt men med hjälp utav resor. Bralla